Tjena Marcus Nyman och välkomna tillbaka till My Time at Portia. Jag ursäktar för att det här har varit borta så himla länge. Jag ville att spela det som fan, men ungefär en vecka efter de andra avsnitten kom ut så uppdaterade spelet och alla sparfiler raderades. Så jag kunde inte fortsätta spela på min sparfil och då tänkte jag ta och spela om det och spela upp tills den punkten. Det blev bara jättejobbigt, så vi kommer ta och göra så här att ni kan gå och hämta era Noboy och Gotta eller vad ni nu ska hämta. Och så kommer vi köra ett mysigt avsnitt av My Time at Portia del 1. Så vi börjar om från början och vi gör en ny karaktär och jag kommer göra allting som jag gjorde i de första 3 avsnitten kommer jag göra i detta avsnittet och mer för att kompensera det så att ni får någonting nytt material, men ändå att vi börjar från början helt enkelt för att jag måste ändå göra det. Jag kommer gå igenom vad som har ändrats också under tiden, så det första kan ni se, menyn har ändrats. Vi kör new game. Så direkt här kan vi se att det uppdaterats mängder. Holy shit, den här menyn är helt annorlunda. Våra karaktär är helt annorlunda. Så nu kan vi ta och switcha kön också. Här, okej. Okay. Så vi kan switcha kön till att vara tjej istället. Eller kille. Jag tycker den här snubben är ganska ful. Han är typ lite söt. Men han är ganska ful, så vi kör tjejen istället. Vi kan välja voice. Vi kan disable player voice. Det är ganska bra. Okej, okay, ja, men då kör vi min röst istället. Jag tycker jag är bättre än den här. I think I'll go talk with the research center first. They might think of something. Jag hör inte vad hon säger. I think I'll go talk with the research center first. Nej, jag kan knappt höra vad hon säger. I alla fall, skitsamma. Vi kör min röst istället. Jag är huvudpersonens röst. Hon heter Linda från början, men jag tycker att vi borde kalla henne för Veronica. Det är ett ganska fint namn nu, Veronica. Så hår, vi vill köra... Alltså det här har man ju sett i trailern så ofta, så det är ju lite tråkigt hår ändå. Alltså det är så här, jag har sett så mycket trailers och videos och allting på detta bara på grund av att jag följer dem på Twitter. Och de repostar allting som alla gör med spelet. Så... Det där håret har jag sett så många gånger, så vi kanske ska köra något annat typ. Antingen den eller den typ. Den här gillar jag inte så mycket. Vi kör på den här, gör vi. Face type. Hur ska facet se ut? Nope, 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 nope. Nej, det måste vara första. Det här kunde man inte ändra förut, har han för mig. Hon blir glad! Hon går ledsen. Klart hon ska vara glad för allt. Det ska vara en mysig serie, det är inte en ledsen serie. Här kommer vi med båten. Alla karaktärer har fått voices nu. Så, eller jag tror alla har fått det. Så jag kommer inte behöva göra röster längre. We're coming up on Portia. What are you gonna do there? Ruin diving? Something like that. You get someone like you once in a while. Always seeking that adventure. Good to be young. Good to be young. Det var inte jättebra mikrofon, men... Oh well. Well... Good luck to you. Ja, tack så mycket. Nej, han säger ingenting. Veronica Presley, how do you do? Good to see you again. Hope you had a pleasant journey from Barnarock, right? That's quite far. Ja, det är ganska långt. Anyway, I'm here to show you to your workshop. So good. If you would please follow me and here we are, your workshop. Härligt. Okej, jag tycker det här låter jättekonstigt utan hennes röst. Så vi tar start igång hennes röst igen. Vi är tillbaka igen! Fast med voiceover där då igen. Jag måste ha voiceover, det blir för konstigt annars. Wow, that looks beautiful! Okej, det låter bättre än jag sa det i alla fall. And here we are, your workshop. Tillbaka igen med voiceovers. This place sure has seen some wear and tear. What do you think? Looks homely. Now then, here's a letter from your father. He asked me to present it to you when you've seen this house. When you read this letter, I'm already on the other side of the world. I'm sorry about that. I'm sorry I'm not able to be the father you want. This was all so sudden. I didn't have much time to tell you or figure out how to take care of you. Then I thought about this workshop and it might not look like much, but it will brace you from the winds and cover you from the rain. I leave you with my workshop handbook that details how I work my workshop. The rest is up to you. Do your best and live a wonderful life. You'll always be my pride and joy. Men varför skickar han ut mig hit? Vad har det för mening liksom? Och inte nog med det. Jag vet redan att hans workshop är trasig från början. Den kommer skydda mig från vinden. Men den kommer inte skydda mig från vinden för att det kommer vara trasig. Det vet jag liksom. Here's the workshop handbook of your paws.
Take your time. Come to the Porsche Commerce Guild tomorrow. It's located around Peach Plaza. Can't miss it. Got it. Tomorrow. Anyway, I'll leave you be. Get some rest. Bye, Presley. Thanks for your help. Härligt. Okej, tack så mycket. Låt mig sova nu. This house is so worn. I need to fix it or I won't be getting a good night's sleep. Exakt, det är det här jag menar. Huset är helt trasigt. Hur kan jag säga att bara, leva ett wonderful life, ta min workshop, det kommer hålla dig från vinden och allting sådär. Och så är den helt trasig, jag kan inte se någonting. Så eftersom jag har kört detta tidigare så kommer jag ta lite och speedrunna igenom första delen. Vi kommer ta och i princip skaffa trä så snabbt vi kan. Jag brukar ligga här bort någonstans. Hade otur att inte hitta något trä på alla sidan. En sak ni kanske har märkt är att staminan är nu inte längre kopplad till RP eller SP som det kallas i det här spelet. Så jag kan springa hur mycket som helst utan att förlora RP, vilket är skitbra. Det var det en sak jag klagade på i förra gången. En annan sak som har blivit nytt är att kartan är faktiskt större denna gången. Ni kanske kommer ihåg från förra serien att det här var det kapat. Det var kapat här och jag sa att någon gång måste vi gå ut på den här vägen för att se var den leder någonstans. Ja, nu vet vi var den leder till ett hus där och till en liten sjö. Men nu vet vi inte var den här vägen leder istället, så nu måste vi ta och kolla in var den här vägen leder istället. Så kartan har blivit större och det finns mycket mer grejer här borta, ser ni. Jag gissar på att det här är liksom ställen jag inte kunnat vara på innan. Jag tror att den var liksom kapad här också förut. Så den har blivit mycket större. Kanske till och med ner här, ja. Ja, kolla, vi kan dra jättelångt ner. Typ här borta finns grejer och... Ja, alltså det är mycket mer grejer nu. Vi har också... social nog inte ändras någonting. Men vi har den här grejen. Skill point. Så jag tror vi hade den här förut också. Men jag har för mig att någonting var annorlunda den här. Jag är osäker. Inventory har vi här. Sen har vi kalendern. Och precis som i Rune Factory så är det... helt enkelt 4 månader. Och det är sommar, vinter, höst och... vår. De flesta såna här spel brukar ha det på så här sättet. Så om ni inte har spelat ett sånt här spel förut så... Ja, fan. Ni har missat någonting. Alltså, jag tycker det är så jävla kul att bara leva sig in i ett så här typ... Jag vet inte. Typ farmningsliv brukar det oftast vara. Men här är det ju liksom att man ska bygga saker. Det är mindre farm och mer att du ska bygga maskiner. Vilket jag tycker också är jävligt kul. Nästan ännu roligare än farmdelen. Ni kanske har spelat Stardew Valley. I så fall vet ni hur ett sånt här spel går till. För det är ju ett av de senaste spelen som har varit riktigt bra såna här spel. Så just nu håller vi på att bara samla upp lite material. Vi kommer behöva det senare så det är lika bra att göra det direkt nu istället. För vi ska egentligen till honom säga att vi ska skaffa våra builders license så vi får bygga saker. Och när vi väl får bygga saker så kommer vi kunna bygga pickaxes och gå till gruvan och sådana grejer som vi gjorde förra gången. Så vi drar hit nu då. Där är vi dem. Och let's go till the Commerce Guild. Nice to see you. How are you settling in? Not so good. Hang in there. Tack! Vad? Oh, hang in there. Ja, oh, inte ens någon så här liksom bara, oh, fan. Bara, fan synd, typ. Det är bara hang in there. Let me introduce you to the Commerce Guild. Commerce? Är det inte Commerce Guild? We're the organization that orchestrates trade across the entire Free Cities region. This is the Porsche branch. We're pretty busy throughout the year. Härligt. Now then, let me give you your builder test. This is pretty easy. Make an axe and pickaxe and bring them to me. You need to have wood and stones to make these. You can gather them on your own or buy them from the Total Tools in Central Square. After you have the raw materials, you need to craft the items on a work table. I saw your pa's old one in your yard, so check and see if that one still works. Jag älskar ju det så här liksom. Bara, för att få ett builders license så måste du göra de här grejerna. Och för att göra de här grejerna så måste du ha en workbench. Men jag tror jag hittade en i din farsas ställe där. Bara. Men... Om jag hade kommit hit och inte hade fått farsans ställe då, vad hade jag gjort då? Då hade jag inte haft en workbench. Hade jag behövt crafta sådant också då? Vad har de andra fått ett jobbigare arbete än vad jag har fått? Liksom bara, det är så knasigt liksom. Ja, men du verkar ha exakt allting som behövs.
Då behöver vi inte krångla till det bara. Okej, okay, jag borde ha till och med trä för att göra en pickaxe i alla fall. Eller en axe. Och ifall jag kan göra en axe, då kan jag hugga ner träd och få extra mycket trä. Så. Vi tar och gör en axe. Nej, vi behöver mer sten för det. Okej, okay, nu har vi till och med sten. Simple axe. Thank you. Och sen behöver vi en pickaxe. Och vi hade trä för det, så egentligen borde vi skaffa en pickaxe först så vi hade, så vi kunde skaffa mer sten. Så jag har fått brev från Portia Times. Hello new subscriber, this is Portia Times. We are sponsored by the city government and the local Commons Guild branch to bring you the latest news in our city for free. We are a monthly publication, so papers will be sent out on the first day of each month. If you have any questions or concerns, please do not hesitate to visit our office as mainstream. Gött, härligt. Pickaxe, craft, yes, perfekt, härligt. Nu går vi till honom igen. Snabbt innan det stänger. Jävlar, alla står här. Jag undrar vad alla de här har för röster nu. För att de har röster. Så jag är nyfiken på om någon av mina röster var rätt. Jag menar, han var ju inte rätt på något sätt. Alltså Presley. Han tror jag så jättegammal, men han lät ju inte jättegammal. Excellent quality! Nicely done. You can keep them. I just wanted to see what you can do. Now for the second test. You are to build a stone furnace. This one's a bit tougher. You need to use the assembly station in your yard to complete this task. Had it. If I remember correctly, your pa kept a very detailed account of the things he made. You might want to flip through his workshop handbook and see if you can find a diagram for the stone furnace. Once you have a diagram, just use it on the assembly station in your yard to start construction. Ja, men det farsa har säkert någonting sånt där. Någon instruction book som du kan använda liksom. Okej, okay, så här har vi vår assembly station. Gå hit. Jag har märkt att nya saker kommer till här. Så förr fanns det inte så mycket. Nu finns det typ, nu kan du bygga en bil, du kan bygga en... Eller det kanske fanns allt där. Jag är osäker. Items catalog. Oh. Det här tror jag inte fanns förut dock. Att du kunde se alla item. Assembly index. Oh. Oh, det finns mängder som jag inte ens har hittat än. Det känns gött. Det känns jävligt gött. Okej, okay, stone furnace. Check out. Stone furnace. Den bygger vi. Okej, okay, så vi behöver en wooden through. Vad det nu är. Var det faktiskt bara wood vi börjar? Kanske. Place wooden through. 10 wood. Ah, okej. Okay. Ja, den heter bara det. Och så behöver vi 10 wood. Så är det. Stone chamber. Vi behöver en stone stool för den. Så vi går och kollar vad vi får det från. Stone table, stone stool, craft. Craft, vi behöver mer sten. Så vi hugger sten. Okej, okay, så jag kommer komma tillbaka när vi har alla material som vi behöver för att bygga upp den förnissen. Okej, okay, så vi har alla material vi behöver. Jag har tagit och byggt en... Wow, det där var fel knapp. Okej, okay, inventory. Jag har byggt en stone stool och vi har 10 wood. Så vi tar och bara lägger ut den här. Blam. Och så tar vi och lägger ut trä här. Blam. Där har vi den. Tar vi och retriever den. Och så tar vi och lägger den här någonstans. Så vi... Ja, vi tar och lägger den där. Varför inte? Det var där vi hade den sist. Ja. Nu har vi gjort det testet, så ska vi se om klockan är tillräckligt mycket. Jag tror klockan är tillräckligt okej. Okay. Jag tror vi kan dra det direkt. Jag tror det här stängt klockan 8. Vi får hoppas. Ja, yeah, okej. Okay. Hej Presley! Jag bryr mig inte vad Airplay-modellen var. Jag vill snacka med Presley. Great job! This is your builder license. Congratulations! Now you just need to take this license over to the mayor's office and get your workshop registered. After which, you can start taking regular commissions. Good. Come back and talk with me after you register. Okej, okay, härligt. Då ska vi göra det snabbt. Okej, okay, är du här inne? Ja, det är du. Hej! Jag vill registrera. Welcome! You must be the new builder. I'm Gail, the mayor of this town. It is truly wonderful to see young people getting involved in the telesis of our society. Han har faktiskt någorlunda lik russen jag gjorde för att... I'm here to register my workshop. Very well. What is the name of your workshop? Work and shop. Jag vet, det är skitdåligt namn för att köpa.
Jag älskar detta. Builder's license. Vi orkade inte ens fråga dig vad din födelsedag var, så det får stå unknown på födelsedag. Varför frågar du inte va? Vilken dag är din födelsedag? Så jävla dum. Det är som att på mitt körkort så står det förnamn Marcus, efternamn. Vi orkade inte fråga. Jag bara, va? Nice name. There. Your registration is complete. Härligt, tack så mycket. Also, we're going to have a fireside town meeting once in a while. They'll be announced through the mail. Try to make them if you can. You don't want me being the only one there. I will cover town and world events at large, the usual, you know. Åh, vad är det för fin bild? Han har en jävla fin klocka också. Jag har aldrig varit inne här. Han har en karta över kartan. Eller... Jag håller min builder's license i handen också, för vad cute. Jag vet inte om detta gick förut faktiskt, men det går att sätta upp sitt builder's license på väggen. Så, vad fan. This is the one, birthday unknown. Jag älskar den här. Okej, okay. Så vi har inget trä alls. Vi tar och fixar det här huset, för om vi inte fixar det så startar vi med lite SP. Och det är vad vi behöver för att kunna hugga mer trä. Så rent tekniskt sett så borde vi bara ta och hugga massa trä, vilket vi inte kan för att vi har för lite SP från början. Ding, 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 ding. Vad är det här? Builder's license. Oh! Ja! Okej, okay, så om jag hänger upp saker på väggarna får man max stamina ge mig. Jag får mer stamina på grund av att den här sitter i mitt hus. By furnishing your home you can gain extra bonuses for that. Så jag kan slå ner någon hårdare ifall jag dekorerar mitt hus bättre. Det make alla ingen sens, men fan, kör på. Nu tänker jag ta och skaffa en massa trä bara, så jag tar och hoppar över det. Okej, jag skaffar mängder med trä. Så nu borde vi kunna fixa alla de här gapen direkt. Eller gapen. Fan, alltså. Ja du, alltså det blir så ibland när man kör. Fixat. Härligt. Sista, tror jag. All the gaps have been fixed. I'm finally going to have a good night's sleep. Det låter som att hon har haft det här problemet i åratal. Och äntligen kommer jag få ha en good night's sleep. Liksom, det har gått en dag. Okej, så vi har ingen stamina just nu. Men vi har fått ett brev från City Hall. Hello, new builder. We'd like to remind you that Portia currently have two authorized runes for you to dive in. An abandoned rune number one below the Church of Light and an Hazareth's rune in the collapsed wasteland east of town. For your own safety, all other runes are currently off limits. Thank you. Okej, okay, så det är faktiskt nästa grej vi ska göra. Jag har byggt en sån här grej. Jag har fått min builder license och allting. Så vi ska gå till Presley och visa den här grejen. Och då kommer han vilja att vi ska bygga en annan grej. You're now a bona fide workshop owner. Your pa would have been so proud. Let me explain some of the processes for our trade. Here at the Porsche office, we post workshop commissions every day on the board, over there. Based on the speed and quality of the results, we make a ranking of the workshops every week listed on the wall behind me. There are other workshops in Porsche? Oh yes, adding yours, there will be 5 workshops in our jurisdiction. Besides the ranking list, you also have a workshop rating, which is listed on your license. The higher your rating, the higher quality the commissions you can get. But don't worry, if you have your father's work ethic, you'll be number one in no time. Hur kan det stå på mitt license? Vilken rank jag har? Vad är det här för jävla kort? Alltså, det är en tavla jag hängt upp på min vägg. Hur ska den ändra sin rank? Skitsamma. Once you're done with your orders, you can pick up the commission fee from Antoine if it's from the guild or the respective person who commissioned you. Builders make most of their money from doing commissions through the Commerce Guild. But some just build items and sell directly to the market. That's fairly lucrative as well. Det är det jag hade tänkt göra, eller det jag vill göra. Anyway, since this is your first commission, I've kept one just for you. Playing favorites, are we? Higgins! Already took one today. There are never too many commissions. Good day. Fan, dålig mick han hade. Runt. He's the owner of the current number one workshop. Brilliant businessman, but I don't like the way he does things. Well, I'm sorry. That was our last one today. Hey, Prez. I got a job for you.
or not? What is it, Arlo? We're looking to build a bridge to Amber Island. So the mayor finally put up the money. Well, young here is up for the challenge. Young here? Yeah, he figured that place could be a real tourist attraction with the haunted cave and all. Check your pa's workshop handbook to see if he has a bridge diagram in there. I remember he built a bunch. If it's there, use it at your assembly station. After you're done with the bridge pieces, you'll need to go to the designated spot and assemble the bridge. Also, and this is important, for a project as big as a bridge, you need to dive into the abandoned ruins to gather materials. We have one such ruin in Portia. It's located at the bottom of the Temple Tower. Han kommer inte ens ihåg mitt namn. Young... vad heter hon igen? Here... Bara skippa över namnet. Vilken jävel. Okej, så... Vi måste ha pengar för att gå till ruins. Det vet jag. Jag har ingen stamina. Jag måste ändå gå och lägga mig. Okej. Men vi måste ha pengar för att gå till ruins. Så vi tar hugger, massa trä, samlar pengar. Eller kanske till och med kan sälja trä vi redan har. Tjäna pengar på det, tjäna 80 spänn eller vad det är nu man behöver till ruins. Och sen går dra in där och hugger som fan. Ja, jag har fått ännu ett brev från Polly. Hey newbuilder, I have a manly commission. Va? For you to get steady, you feeling it? I'm in need of 3 copper blades for some of my furniture. I expect macho quality, okay? Also you need a grinder to make them if you don't have one already. That's all I know about builder stuff. Åh, men det är han som säger det. Ja, men han ska vara så jävla manlig hela tiden. I have a manly commission. Ja. Fan. Han ger mig pengar för det. Ja, han behöver 3 stycken copper blades. Okej, men då kollar vi vad det kostar att göra copper blades. Om vi gör en copper bar. Ja, vi måste refuela först. Sen gör en copper bar. Eller 2 eller 3 eller vad fan är det. Vi har fullt med stamina. Vi har inga pengar överhuvudtaget. Och vi ska... dra och sälja grejer. Ja, men ja, exakt. Vi drar och säljer grejer. Om vi har tid med det. Ja, klockan är bara 7. Okej, det var tid om morgonen. Jag tänkte att det var sent natten. Nu går vi till marketen som ligger här borta. Han som kör båten hit, Wawa, eller vad han heter, måste vara han härs bror, Sanwa. Det måste det vara. Definitivt. Okej, här har vi Matrus nu med best brother. Wanna buy something manly? Varför ska han vara så jävla manlig? Vad är det han försöker dölja? Alltså, vad är det han försöker bevisa för oss? Okej, från logging. Okej, sälja är det vi vill göra. Och confirm. Kan inte sälja allt. You don't have... Oh, 1 krona för 5! Så jävla jobbig han är. Vad är det här då? Tree sap. Oh, man får mer pengar för det. Okej. Kan jag liksom köpa tillbaka det här sen då? Varför är den här masken så jävla glad? Eller vad är den? Det är en caterpillar som är skitnöjd. Och det här är... Åh! Oh, vad är det här för sten? Marble. Jag får mycket pengar för den. Men jag får inte tillräckligt mycket så det kanske inte är någon idé. Kan jag sälja den här? Nej. Fan, jag har för mig att man fick 1 krona per sten. Det är fan inte alls lika bra längre. Vi drar upp hit och kollar om priset för gruvan har ändrats innan vi gör någonting. För om den kostar så lite, då kan vi lika gärna gå in direkt, liksom. Abandoned ruin. Hey there. First time ruin diving? Yep. Oh. Smurf! Alrighty. Let me explain then. All the ruins in the Alliance of Free Cities are regulated by the Civil Corps. To enter the ruins, you'll need to pay a maintenance fee. Oh! 60% discount första gången! Yes! When you enter, I'll give you the jetpack and scanner. Very handy ancient relics. Mining for resources becomes a lot easier when you have these equipped. When you come out, we'll need them back, since they're very rare. This one beside me is an abandoned ruin. No monsters or robots in there, just resources and relics like power stones. Anything you find in the ruins are yours to keep, unless they're ancient weapons. Then we're supposed to hand them over to the church for destruction. Okej, okay, I'm done. Have fun and be safe in there. Okej, okay, tack så mycket. Hur mycket kostar det? Do you want to spend 20? Yes! 20 kostar det nu i alla fall. Vi går in.
pay 80 for a week. Va? Men ju... Jag har ju pengar för att köpa den billigare varianten. Men där gav jag mina pengar, men jag får ändå inte gå in. Jag gav mina pengar, men jag fick ändå inte gå in. Not enough goes to switch another area. Så det är en elevator där inne och jag valde att åka ner istället för att gå in, eller va? Okej, vi behöver i alla fall 80 nu. För att nu är det som att vi har gjort vår första... Fan vad störande. Okej då. Vi tar bara hugger ner jävla massa skit och så får vi se. Får vi samla upp till 80 spänn. Oh, by the way, innan vi gör någonting. Jag har gått upp i 4 levlar sedan vi startade den här videon. Så jag har faktiskt inte gått in här någonting. Så vi måste välja någonting. Och jag vill definitivt välja någon skill som har att göra med typ gather specifikt. För att här borta så tror jag det kommer... typ så här, pickaxe damage increases. And 8 chance of doubling drops while lumbering. Alltså de här sakerna är så jävla bra. Det här däremot, ja, det är battle. Jag tror inte det behövs riktigt än. Jag tror om det är någon, när vi kommer till nästa gruva där vi måste attackera och så här grejer, då tror jag det här är bra. Så jag tror vi fokuserar på det då. Och social, increased chance to receive an additional point after gifting. Och increased chance to receive one after chatting med 20%. Det är inte jätteviktigt just nu. Jag tror just det här är health increase, stamina increase. Ja, det är bara 1% ändå. Fast vi har typ 4 poäng. 3 poäng har vi. Maximum health, maximum stamina. Ja, stamina är bättre. Gött, okej. Okay. Lite bättre stamina i alla fall. Nu ska jag hitta mängden med trä. Okej, okay, så jag har huggit en jävla massa trä. Vi har 188 trä nu. Så förhoppningsvis... Oh, by the way. En ny sak som har kommit nu är att du kan köpa mer saker här i början i alla fall. Jag vet inte om det kommer komma fler saker här. Men förr kunde du bara köpa en låda. Så det här har kommit till under tiden vi har varit borta från spelet, om man säger så. Vi ska ta och sälja den här. Och vi ska se alla av dem. Oh, 185 wood. Snälla, kan jag få mer än 37 spänn? Kan jag crafta det in till någonting? Och sen säljer jag typ pickaxes. Hur mycket kostar säljer en pickaxe för? 11 plus 1. Det är 1000 bättre. Okej, okay, så vi ska få massa sten också. Nästa dag är bara sten istället. Så bygger vi 1000 pickaxes. Och då har vi 80 spänn hur lätt som helst. Vi kan bygga 10 pickaxes och ha 80 spänn hur lätt som helst. Tack, sova. Okej, okay, utöga sten. Jag borde ha huggit sten från början egentligen. Märkte jag nu för att jag har fått mängder av så här marble. Alltså 5 marble stenar. Vilket betyder att jag redan där har ganska mycket pengar. För de sålde ju för ganska bra. Men vi har en del sten nu i alla fall. Så vi borde kunna ta och crafta axes eller pickaxes. För de sålde för samma. Så kostar de lika mycket ifrån. Den kostar lika mycket fast de switchar varorna helt enkelt. Så vi har mer trä. Så det är lika bra att köra fler pickaxes. Kör 10 stycken. Härligt. Kör 10 stycken till. Härligt. Så. Nu ska vi bara ta och sälja den här. Åh, nej! Vi fick inte plats i inventoriet. Nej, just det. Kost 400 golds to unlock a row of inventory. Ah, okej. Okay. Ah, ja, men det kanske inte gör någonting om de ligger på marken en liten stund. Vi testar att springa och sälja fort och sen springa tillbaka och hämta fler. Hey, best brother! Måste sälja alla de här pickaxerna fort! Sälj, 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 sälj. Och sälja alla. Man kan ju säga att jag lärde mig hur man gjorde pickaxes av Presley. Alltså. Jag har gjort 1000 stycken och har gjort det i en business. Så hur mycket pengar har nu eller? Okej, okay, 5 pickaxes till nu. Oh, wait. Den här. Det är klart. Gather. Okej, okay, då ska vi se om vi kan göra en sån här jävla grej av... Just det! Man behövde ju en maskin för att göra den platen. Grinder. Är det den vi behöver? Här, copper blade. Grinder level 1. Vi behöver grindern och den behöver vi koppa till. Okej, men då bygger vi den. Då lägger vi den där. Best brother, vi vill sälja lite mer pickaxes. Här är den. Och den där är min. Den är den jag ska ha. Kanske köpa någonting till hemmet. För om vi tar på en sån här. When placed into the house, additional attributes will take effect. Max stamina. Max health. Vänta, jag tar det just to place books and small items. Oh, helps! Oh, det vill jag ha! Kostar 6000. Den replenishar stamina. Nu har jag i alla fall pengar för att gå in i gruvan. Men jag har ingen stamina för att göra det. Eller jag har lite stamina. Så jag tänker nog ta och bara hugga sten och trä. Bara för att slösa bort dagen i princip. Eller slösa bort all stamina jag har. Och sen efter det så kommer vi dra till gruvan direkt.
Okej, nu ska vi ut i gruvan. Först vill jag se hur mycket grejer jag har på mig. Jag har inte jättemycket grejer på mig. Okej, så ganska clean inventory. Det är bra, jag har ganska mycket pengar. Så nu är det bara att dra ut i gruvan, hugga som fan så mycket vi kan. Yes. Okej, så vi är i The Ruins. Vi åkte ner den här jävla rötna jävla hissen. Och så här ser det ut. Inte jättefint. Men vi ska ta och hitta massa koppar. Så här har vi ett litet utrymme. Får ta och hugga sönder. Helt plötsligt så är det här lite Minecraft i det. Här har vi koppar till exempel, kan vi se. Och jag såg det. Move to the ruin entrance. Det är helt sjukt att man bara kan teleportera tillbaka till entrance. Det är asgutt. Slipper bry mig överhuvudtaget var jag är någonstans. Okej, då är det bara hugga som fan. Okej, så jag har gjort ett ganska stort hål här nu där det var... koppar. Så jag kan klicka på F och då går man in i relic scanner-grejen. Så vi kan se när det finns relic. Så typ här nere till exempel. Där har vi en relic. Då testar vi att gräva ner det här så vi kan hitta relicen. Och då kan vi hitta någonting random. Vad är en kista? Old parts, det behöver vi. Gött, härligt. Så vi borde faktiskt ta gräva till sådana nu. För nu har vi tagit ganska mycket koppar. Jag tror inte vi behöver så mycket mer koppar. Jag tror dock att relics kan vara bra att ha. Så den tar vi där. Ja, den är precis bredvid här. Den är bara längre ner den här. Jag fick en power stone. Ingen aning om det är bra. Vad fan är det där? Ja, det är old parts. Okej. Men det är bra ändå. Jag behöver old parts för vissa byggen. What is this? I remember him saying something about this. Something about taking it to... Vänta. Ja, jag hittade en mysterious disk. Okej. Kom till mamma. Oh, old parts. Okej, så vi ser om vi lyckas få en till. 14 meter. Jag vet inte om vi klarar det. Alltså. 6 meter. Måste vara väldigt careful vad jag slår nu. Ett slag till nu. Come on. Yes, jag fick den. Okej, så nu har vi ingen stamina kvar. Eller vi kunde slå ett till slag till den. Men då trycker vi på M och E. Och nu ska vi se om vi kan bygga upp hela den där jävla skiten som vi har tänkt bygga. Jag tycker vi kör grinden först. Då kan vi skapa den här furniture maker. För att den fick vi massa pengar från och det är ganska gött. Så jag tror vi kör den först. Alltså. Not enough stamina crap. Vad behöver vi? Vi behöver copper bars. 3 stycken. Det har vi nu. Ligger 3 stycken här. Och sen har vi old parts. Och det har vi ju definitivt. 4 stycken. Hur kan det ens bli en sån grej? Alltså? Okej, där har vi den. Så retrieve. Och vi tar och lägger den här. Ska vi se var den någonstans. Där har vi den. Tar vi och lägger den här borta. Jag tror det var här vi hade den sist. Där. Så. Sen kollar vi på den här och då kan vi ha copper blades. Och refuela den här med power stones. Just det. Och vi behöver max en. Hur många koppar för det? 2. Okej, så vi måste göra mycket mer koppar jag tänker för det. Så vi refuelar den här jävla skiten med så mycket som det går. Gör massor koppar bars. Ja, vi har 10 stycken. Sådär. Och sen vet jag inte riktigt vad vi ska göra under tiden. Vi kan gå och lämna diskarna. Just det. Han är där uppe. Han är jättehögt upp. Ja, det är med Temple of Light eller vad det heter. Into the Temple of Light. Eller Church of Light kanske det var. Där är han. Okay. Hej du. Ja, han hade ingen röst. Oh dear, a data disk. You know what this is? Of course, this is what the Asians used to store information on their technology back in the age of corruption. It is highly dangerous because there's a chance this little item here can contain the blueprint for world destruction. It can't be that bad, right? Hi, you're what? 18, 19? The age of darkness is probably just a fairy tale story to you, right? When I was young, my great-grandma told me first-hand accounts about the time before Peach. The time when folks lived in the ruins underground. She went days without food. Everyone fought everyone else over the most basics of things. People were considered old when they hit 30. And it was always, always dark. Imagine that. What the end of world looks like. And that was created by the very same dark technologies stored inside this little disc.
Anyhow, I'm not trying to scar you, but it's the reality of the builder business. All the dangerous technology are spread around the world, waiting to be stumbled upon. And in this case of the research center and cities like Vega 5, expediting the recovery and calamity will strike again. So it's a priority of the church to seek out and destroy all data disks and other dangerous relics with help from rune divers such as yourself, of course. So I can give this to you? Yes, that's right. Church will reward you handsome for effort. We have in our possession a vast amount of green technology learned through the ages. Wait a minute. I know that look. The church isn't against the use of good technology that can bring telesis to our society. We're only against dangerous technology. What kind of green technology? Mostly special seeds, you'll see. We can share what we have with you as you bring us more disc. You do know how to plant crops, right? Oh dear, you should ask your neighbor Emily about how to farm. Så man kan farma det här spelet också, jag visste inte det. Fan, det blir bara bättre och bättre. Okay, great. Here, I'll take that disc and give you some seeds to get you started. When you discover more disc, bring them to us and we'll give you more seeds. You'll be doing this world a great service. Level up! Okay. Men, alltså, jag tror att hela storyn med det här spelet är att världen har hamnat i kaos. Och all teknologi vi, alltså, där vi lever just nu i nutid i verkligheten, det är våran teknologi som har förstört hela världen och vi har typ atombombat oss själva eller någonting, jag vet inte. Men helvetes har brutit loose i alla fall på grund av väldigt farliga manicker har skapats i världen. Och det här är typ, ja jag vet inte, 100-200 år senare liksom. Det är lite Fallout typ, fast den snälla varianten då de redan har byggt tillbaka byar och så här grejer. Medan Fallout är typ direkt efter skiten har hänt liksom. Men jag tänker nog ta och avsluta avsnittet här. Jag är inte säker på om vi har kommit i kapp de andra avsnitten, men vi har definitivt gjort lite nya grejer i alla fall, så jag hoppas inte det kändes för dumt. I nästa avsnitt så kommer vi i alla fall förhoppningsvis bygga klart bron där borta, gå över, explora och ta och bygga lite nya manicker så vi kan bygga fler grejer helt enkelt. Så tack så mycket för att ni kollat. Jag hoppas ni fortfarande är någorlunda intresserade i den här serien. För jag är fortfarande intresserad i spelet. Jag ursäktar för att det har tagit så lång tid. Tumma gärna upp klippet om ni verkligen vill se mer. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så himla bra. Hej då.